Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi ett nytt minigame tillsammans med The Kevspot. För det första, glöm inte kika in hans kanal i beskrivningen. Dessutom så vill jag även bara nämna att nu är jag med i Support the Creator i Fortnite. Alltså man går in på Item Shop, sen klickar man på Support a Creator längst ner till höger. Och där skriver man Jawstank. Vill man vara med och hjälpa mig så är det så att varje gång ni lägger in V-Bucks och spenderar V-Bucks så får jag en slant av Epic. Det är alltså inte ni som förlorar några pengar och ni förlorar inga V-Bucks, utan det är bara att ni hjälper mig. I detta minigamet så kör vi sänka skepp. Så vi bygger upp en bana, vi skjuter på varandras sidor och så har vi även power-ups. Så lyckas man träffa två stycken i rad så får man slänga iväg en klinger och förstöra varandras. Vi har ett skepp som är 5 rutor långt, ett på 4, ett på 3 och två stycken som är på 2. Första som har hittat allihopa vinner gamet. Hoppas ni gillar detta. Enjoy! Jag kommer börja med en no-scope, tror jag. Rätt ner. Do it. Ja, jo, jag tog sönder. Miss. Okej, okay, min tur. Miss. Kan vi dra till no-scope? Jajamän, miss dock. Nej, men för helvete! Nej! Yes! Nej! Åh, träff! Nej! Är det höger eller vänster eller upp eller vänster? Ja då! Stopp! Ja då! Så tre... Jag tror jag använder en boost eller en power-up. Det är klart du gör. Då ser man lite igenom det här med. Cheating! Fast jag tänker att då får vi ta sönder alla dem. Hjälp mig ta sönder de fyra. Det här är världen med segomladdade vapen. Då ska vi se, då behöver jag ett skott. Där var en till. Ah, no! Se, är det femman hos? Nej, där var det miss. RIP! Kevin, tänk. Tänk för fan! Vad gott där, okej. Okay. Right there! Nej, ingen får inte använda power. Okej, jag måste hitta en i alla fall. Det är mitt mål. Bara jag träffar en. Ja då. Sluta nu. Nej, så är det inte där heller. Kom igen, okej, vart kan du vara? I open another paralyzer! Yes! And another paralyzer! Nej, det var bara en tvåa som var den. No scope! Oh, men vaff! Hur har du lagt dem? What did you shoot? Upp till vänster hörn. Aha! Oh my god, alltså vad är det här? Nope. Det här är riggat. You can do it now! Ja! Oh. Ah! Nej! Fan, är Dina? Där. Nope. Men vaff. Dina. Alltså. Men vad fan? Sluta skjuta sönder den för helvete. Sluta nu.
Här. Nej. Ja. Hur kan du inte ha träffat Ian? Alltså för alltså det är ju den. Nope. Nej, jag trodde det var en träff. Nej, för helvete. Ja då, dubbelträff. Nej. Power up deluxe goes there. I see. I spy with my little eye. Okej, då måste jag dubbelträff nu igen. Där är en. Där är en. Det slutar för helvete. Då får jag använda ett till power-up. Lyder du. Nej. Vi fortsätter det. Jag har ju 4, 2, 3. Så du har en 5 och en 2. Där var det Iger. Holy shit. Jäklar, alltså. Bara kollar man här. Och det är helt hela hur mycket skit var här som helst. Ja. What the? Another paralyzer. Oh my god. Alltså hur? Den har jag tagit och den har jag tagit. Och det är en jajamän. Men då är det 5 där uppe ju. Yeah. Ah, fel håll. Yes. Crap. Yes. Oh, yes! Du fick en first one. Sätter du en till nu, rätt håll, så ja, då får du använda klingen. Ja! Nej! Yes, sweetie! So happy! I choose you, Pikachu! Jag hjälper dig att ta sönder om 3. Det är något som syns där. Whip! Boom! Boom! Yes! Oh my god, nu är ju frågan. Är det 5 av Gucci? Är det, får du en träff till så får du använda det till. Klinger. Oh my god, oh my god, oh my god. Jag kommer inte ihåg vad jag lagt min 5. Jag vet om jag vågar chansa på den. Ah, ja. Ja, din 5 är ju där i alla fall. Mm. Vad har du kvar? Du har bara 2 kvar. Vänta, hur är det nu? 4. Du har 5, 4, 3, 2. Ja just det, där är 3:an. Jag såg inte den var skadad. Jag trodde det var en 2 där. Jaha. Ja, du har bara en 2 kvar alltså. Är det min tur? Yes. All right. Maja! Nej! Yes! Nej! Okej, okay, okej. Okay. Yes! Nej! And another paralyzer! Nej! Stay focused. Stay focused. You got this. Ah, oh shit! Och så missar du också. Jag träffade rampen. Sköt sönder igen. Det gick bra. Jag kommer inte ihåg vilken jag ville skjuta på ens. Du får ta någon annan. Perfekt. Men. Ja. Nej. Yes. Frågan är ju, är det 2? Eller är det 5? Eller är har det jag 3? Klinger nu? Eller, nej, är det 3 i rad? Ja, hur var det? Det var första, ditt första skott. Mm. Det är jättesvårt att se. Denna metallbiten är som ett plåster. Ja. Där du tog sönder. Mm. Jag tar en...
Där! Oh, yes! Nu får du använda klingor. Vänta, jag gör en sån här bara så jag kan gå ut och skjuta av den. Ja, gör det. Så du inte skjuter sönder honom. Sönder mig själv. Hur tänkte du? 14 minuter kvar. No pressure. Another paralyzer. Var landade den? Där. Jag kan blammo. Uh-oh. I see. I spy with my black. Oj, missade. Interesting. Fan, nu vilken... You sunk my battleship! Fick fan fel. Man, what? Nope. You're hiding over there! Nej! Så satte du den med. Nej, du får använda din sista klinga nu. En tvåa för fan. Men det är rätt skönt att få fram tvåorna dock. Ja. Ja. I need to know, man. I need to know. Nå. Wait a minute. En, två, okej. Okej. Tänk nu. Tänk. Think. It's not your strong suit, but goddammit, do it! Nej! You didn't think. Sluta nu för helvete! Är det helt sönder för fel? Nej! Yes, not so bad! I wonder. Ah! Nu såg jag att det träffade du. Nej. Nej. I did not. I missed. Ah, nej! Det buggade ut! Alltså, jag orkar inte. Jag fick en kill, yay! Åh, super! Det är min tur att skjuta. Yes. Vad fan ska jag skjuta då? Du ska skjuta någonstans. Fan, oh, konstigt. Jag fick såhär rubberband. Typ så bara puff, var jag utanför. Okej. Okay. Inte skjutit mest. About there! No! Okay. How about there? No! Ja! No! Hur fan har du gömt dem för helvete? Ja, du då? Har du din sista? Nej! Yes, I found something! Nej! Nu är frågan. Nej! Oh, hero. But is it a 2 or is it a 3? It's a 3! Nej! Det var en tri! Det var en tri! Så jag tänker. En, två, tre. En, två. Jag har bara en tvåa kvar också. Så vi är lika nu. Vilken jävla comeback du har gjort alltså. Shit. Väl någonting mellan dig. Yes! Jag dör. Got it. Nej! Jag sköt. Ja, det var dumt.
Oh. Up, down. Which one is it? Which one is it? Nej! Yes! Du vann! I'm going down to the vortex to kill myself. I don't want to live anymore!